Goddag, nu har vi sagt så himla många gånger att vi vill kunna lägga till saker under settingsmenyn. Så varför inte göra ett plugin som gör det där, äntligen. Sådär, vår settingsmeny ser ut på det där sättet och innehåller de här sakerna till att börja med. Men jag vill ha en ny grej där. Så, det vill jag lösa med hjälp av ett plugin. Så jag gör ett plugin, en ny mapp som heter 4 Krille. More settings page. I more settings page så kopierar jag namnet på den där och hoppar in och gör mig en ny fil som heter precis på samma sätt fast .pop i slutändan. Den där vill jag editera lite grann. Så det vi vill göra är att börja med att skriva. Det blir lite Ctrl-V-programmering. Jajamensan. Jag vill göra ett tillägg till settingsidan. Och det här tillägget ska lägga till något mer på själva settingsidan. Så det där tänkte jag mig att vi tar och skriver. Det är ju en action hook. Så jag skriver add action. Och den action jag vill hooka på är min admin menu. Det är ju den som ritas upp när vi vill ha det. Och vi vill ha ett namn som är exempelvis namn på en funktion. Krille more setting sådär, exempelvis. Bara ett namn Helge. Det där är namnet på funktionen som ska köras när man aktivera den här funktionen. Så vi tar väl och gör den här funktionen. Skriver function. Namnet på den här funktionen. Och det som då ska hända är att vi gör en. Vi skapar en ny undersida under settings. Okej, hur gör vi det? Vi säger add options. Page. För det är det vi vill göra utan att stava fel. Add options page. Det är den som vi vill göra helt enkelt. Och första argumentet till den där funktionen. Krille more settings page. Exempelvis kan det vara. Och sedan nästa parameter är singular namnet på den där. Krille more settings exempelvis. Nästa argument igen är vad det ska röra sig om. Manage options är ju det handlar om. Och sen var det namnet Krille More Settings. Vi kan ta och kopiera den där. Alltså vi ska ha namnet på funktionen här så det blir i smått. Jag har alla chanser i världen att skriva fel nu, det vet ni va? Krille More Settings. Och sedan ska vi ha ungefär samma sak, fast nu ska det vara namnet på funktionen som ska hantera det här. Krille More Settings. Ta bort lite sånt. Krille More Settings Page. Det här sista i alla fall är namnet på den funktion som ska kunna hantera det här. Om vi kopierar namnet på den funktionen och där, så. Nu vill jag ha en funktion som ska hantera det här. Namnet på den funktionen, det var ju det namnet som jag gav alldeles nyss här. Och vad vill vi då ska hända? Ja, lite helt enkelt, lite vanlig HTML ska den komma ut där. Så det vi kan göra här för att eftersom vi nu vill skriva riktig HTML, jag vill inte använda mig av echo och sådana här grejer. Så då finns det ett mycket, mycket bra knep som jag kan använda mig av. Fram till och med dit. Här är ju POP. Och här är POP. Men här emellan vill jag ha HTML. Så det vi gör är att vi skriver sådär för att avsluta POP-delen. Nu kan jag skriva vanlig HTML här. Och sedan för att allting ska stämma. Så vill den här slutmåsvingen, den hör ju till POP, det är ju ingen HTML-grej, det är en CSS eller en
Det är ju helt sonika en POP-grej. Så då får jag starta POP igen genom att skriva ut det där tecknet. Och sen är POP slut. Här emellan, här kan jag skriva vanlig HTML. Så där, vad vill vi ha för text här då? Krilles more settings page. I normalfallet så kanske vi vill att man ska kunna göra någonting här, men vi skriver bara ut lite text här. Här kan du sätta en massa olika options. Här kan du sätta massa olika options, till exempelvis ett tema som har skapats. Så där, det får räcka. Vi sparar den här filen och hoppar in i dashboarden för att se vad det är för någonting som vi har fått. En reload senare. Under settingsmenyn finns inga nyheter, men om vi går under plugins och aktiverar min nya blanka Krille More settings. Ett parsfel. Unexpected sån där på rad 17. Jättebra, nu vet vi att på rad 17 har det kommit ett sånt där tecken som den inte riktigt känner till. Rad nummer 17, det är här uppe. Så eftersom jag här använder mig av massa såna här fnuttar, så är det säkert där någonstans det har gått fel. Spola till slutet på den här sidan. Och ser att jag har glömt ett semikolon där uppe. Jajamensan. Det är lite läskigt när man skriver utanför så här. När det går bort i listorna. Man ser inte riktigt alltid. Vi hoppar tillbaka till webbsidan och reloadar bort. Ser om det går att aktivera det nu. Nej, vi fick ett ännu mer passfel. Cannot redeclare Krille More settings page. Just det. Jag har ju redan använt den här More Settings i ett tidigare exempel, så vi får välja lite bättre namn där. Cannot redeclare Krille More Settings Page. Den där funktionen. Ja just det, det är namnet på den funktionen här uppe. Vi får döpa om lite här. Krille More Settings på den här funktionen heta, för jag vill ha kvar namnet på den. Vissa tycker att det är en bra idé att sudda bort oss och klippa bort såna här felgrejer. Men jag tycker faktiskt det är jätteviktigt att dels du som tittar på det här, att du vet om att läraren gör inte rätt stup i kvarten. Och sen så är det definitivt en kunskap i att kunna hitta och åtgärda fel. Ni har säkerligen märkt att när ni skriver saker och ting så blir det inte rätt direkt på första försöket alltid. Så ni spenderar antagligen rätt mycket tid med att just leta fel. Så varför inte ta och visa hur fel kan uppstå och hur man kan åtgärda dem. Vi reloadar sidan igen och aktiverar. Nu blev pluginet aktiverat. Vad trevligt. Har vi tur nu? Så kommer det under settingsmenyn att ha dykt upp någonting. Jag vågar knappt röra muspekaren bortåt settingsmenyn. Kom inga nyheter. Under settings borde det ha kommit nyheter eftersom Krille More Settings är aktiverad. Jag ser inga nyheter här i alla fall. Någonting har blivit tokigt. Var den där ondskefulla raden med all den här text på som jag hade skrivit fel på. Jag borde fokusera lite bättre när jag skriver texten här. Vad hade jag skrivit för någonting? Manage option, Krille More Settings. Ja, det var någonting där jag hade stavat fel helt enkelt. Så, där har vi en betydligt bättre rad. Kan väl bryta lite grann här så man ser hela texten på samma gång. Krille More Settings page, Krille More Settings, Manage Options, Krille More Settings och Krille More Settings page, och den kopplar dit. Jajamensan, så ska det vara. Och då får vi, precis som vi anade, under settingsmenyn får vi upp en Krille More Settings. Och vi har ju skrivit funktionen som hanterar det där. Och vi får upp en Krille More Settings page här uppe. Där man kan exempelvis sätta massa options som man vill ska gälla för ett tema exempelvis. Det är ju klart bättre att göra det under den befintliga settingsmenyn. För
Man förväntar sig som användare att settingsmenyn ska innehålla saker och ting jag kan ställa in såklart. Så det är definitivt en god idé att använda just en sån här befintlig settings page till inställningar. Även om det är inställningar som rör ett tema eller om det är inställningar som rör ett plugins. Men kanske mer lämpligt för just temat. Så det här var en liten variant av plugins som vi gjorde här. Hoppas ni hängde med. Hej på er!